backen. Och så startet. Där har det landstånd och ser att det kommer på åter. Kan han klara det också backen? Och den blir fajt. Allting kör in. Stark upp. Och så har det en annan stark stängd i båten. Så startet. Det är en mål nummer 8 är Magnus Petrusson. Det är en bäst. Det är bara lite tyngder och kan täcka hela vägen upp. Det är nu han är i alternativet. Han kan göra det. Han kan göra det. Han kan göra det. Kommer att få en kort.